Plot. Ett. Två. Kör. Två båstadsstjärna, välj andra spår med invändigt ett torspik. Tredje, tre Lysjö i isen, sedan som fjärde, fyra Edbjörn. Ett torspik, två båstadsstjärna finns där på utsidan. Med några längder ner till invändig, sju Borking. Sju Borking, tre Lysjöisa där som fjärde, sedan paret bakom, fem Lysta Odenhå, fyra Edbjörn. Ett torspik behåller ledningen strax upp till de första fem, 500 med ett torspik i ledningen, 32,0. I ryggen två båstadsstjärna. Galopp för tre Lysjöisa. Tredje, sju Borking, en bit ner. Till invändiga duon, fem Lysta Odin H, sex Pärlebo. Fyra Edbjörn, åtta Eldriga. Är där i andra spår, tredje ytter, elva Fina Bolito. Med i ryggen, två MO Hercules. Här kommer elva Fina Bolito via tredje. Med i ryggen, tolv MO Hercules. Samtidigt upp till varvning, kilometertiden 1.31, ett torspik nu med två båstadsstjärnan på utsidan. Vi går nu ut på slutrundan. Där är körning om tätpositionen, ett torspik, två båstadsstjärna. Där två båstadsstjärna har ett litet övertag invändigt, jobbar fortsatt ett torspik. Uppe som tredje, elva Fina Bolito, med i ryggen, tolv MO Hercules. Sju Borking med där på innerspår, lucka står sådant till, 13 Stomens Berta, sex Pärlebo. Täten med 600 meter till mål, då är två båstadsstjärna ny ledare. Genast elva Fina Bolito på utsidan där som tredje, 12 MO Hercules. Vi är inne i svängen, två båstadsstjärna, 11 Fina Bolito. Är där på utsidan, knapp längd bakom tredje, där 12 MO Hercules. Här är i utgången av svängen, där en trio som är långt före de övriga motståndarna. Här kommer 12 MH Hercules. Längre ut i banan med bra fart just nu, 12 MH Hercules. Som har ett övertag med en hundring till mål tillsammans med Per Ludvig Nilsen, 12 MH Hercules.
Resultat lopp 4. Seger till 12 MH Hercules per Ludvig Nilsen. 2-2 Båstadstjärna. 3-11 Fina Bolito. Ordningsföljden 12-2-11. Per Ludvig Nilsen hos Johanna Odd Arne Sagålen tränar. Grattis till segern på Ludvig. Jo, tack. MH Hercules, en fin travare. Ja, det var som att köra en resebil. Var det så? Ja, han var fin hela vägen. Och nu fick jag den ryggen jag ville ha så länge som möjligt också, så det passar bra. Är inte Sagholen här idag, eller? Ja, han är det. Han är avstängd, så han fick inte köra idag. Så han är stallgut idag. Han är stallgut? Ja. Ja, då får vi hälsa till en grattis. Känner du Odd Arne Sagholen? Har ni något någon vänskap eller samarbete? Nej, men vi har känt varandra i många herrens år, så vi är kompisar och pratar samman på trav och sånt, så det var bara artigt att få köra för den. Härligt. Hur är det med dig för dagen? Vad sa du? Hur är det med dig för dagen och din rörelse? Ja, det hästarna tränar fint nu, så jag ska ut med ett par på istravaren och som jag ska göra klart till start igen, och så det fungerar väl bra nu. Vad tycker du om trav idag med bygdetrav och vanliga lopp? Jo, men det är väl lika bra det att vi kör det ihop. Det syns jag, för att det blir ju lite mer stil över det när det är vanlig travdag än bara en bygdetrav. Men vi saknar ju lite vinterkänsla. Nej? Vi saknar lite vinterkänsla. Ja, det är klart. Ska vara istrav, så ska det ju inte vara sommarvarm. Precis. Stort grattis till segern och kul att ha dig här. Jo, tack. MH Hercules efter Briskeby Filip Blomligstjärna. Tom Ingebretsen, Norge, är det som äger. Kate Irene Robertsen, uppfödare till MH Hercules. Och då Sagålen, Momarken tränare, managerar MH Hercules, som nu seger defilerar tillsammans med Per Ludvig Nilsen. 28,6 segertiden. Vinnaroddset på MH Hercules 3,69. Platserna MH Hercules 1,78. Båstadstjärna 1,64. Fina Bolito 2,34. Vinnaroddset 3,69. Platserna 1,78. 1,64. 2,34. På V4-spelet